Ja, men kom för mig in i bygget. Många gubbar som arbetar. Lite svetsning. Vi monterar trappisväggar här. Här ser man ju ändå tydligare liksom alla fackverk. Och sen drar vi även sådana dividag som håller ihop alla, egentligen hela kåken. Nu har vi byggt ut studenternas i Uppsala. Nu börjar man ju se en ände på det här när det är det, 6 veckor kvar för gubbarna här ute. De har slitit hårt. Jag vet inte riktigt vad som är svårast. Det är väl att få ihop med alla tider. Det är flera olika leverantörer av betongen, av takstål, av fackverk. Alla transporter ska komma på rätt tid. Vi har väggar från Polen, vi har väggar från Katrineholm, fackverken uppe från Piteå. Så det är egentligen det som är svårast med planeringen. Matchdagar får vi inte jobba. Som på måndag i sista matchen. Oftast får vi inte jobba längre än till 2. Då. Nu är det väl 4 när en kvällsmatch. Det känns riktigt kul, spännande att få med på ett sånt stort bygge. Alltså det börjar väl egentligen med att jag vill vara ute på ett bygge och se och lära. Jag vill liksom inte sitta inne. Jag tycker om att det händer saker hela tiden. Så fick jag erbjudande helt enkelt genom prefab och så tog jag den chansen. Om det går att bygga en sån här arena under full allsvensk säsong. Jo, det går. Inga konstigheter. Nu orkar jag inte mer.